Jag har två körvar också. Det här är bögklet. Vad har du för ursäkt? Det är järn. Järn? Ja, fuck järn. Det ska inte vända på det. Men han, det är inte främst. Det måste bli så fast så du kan vända på det först. Nu luktar det fan bränt du. Är det två börjar? Det är nog tre. Det är tre stycken. Den är klar. Aj, helvete! Vänd på den också. Vad gör ni för någonting? Det är en buddekill vi köpt. Aj, helvete vad det bränt. Ja, jag känner stänket jag med. Du, Johan, jag har perfekta Ragnhildsrepliken nu. Du går fram till dem. Låt mig vända. Han har ju, han ska ju inte äta. Han jo. Bara leker ju. Ja. Du går fram till dem med de här, vad det nu är ni gör här. Den är ju klar. Frågar om de vill ha. Men det var med. Det var ju så att göra det. Jag hade på en hamburgare. Du har ju fan ätit pizza din jävla. Ja, men det gjorde ju vänta på hamburgare. Jag har inte ätit något skilt då. Det är Jocke. Jag svarar inte, jag är upptagen. Med att laga mat. Hur fan lagar du? Nej, jag pallar inte det här. Vänd upp och ner på hela grillen på en gång istället. Nu är den onde här. Den onde är här. Nej, utan måsen. Han känner av matdukten. Vända den jävla skit. Nu jävlar sker. Vända den. Där har vi den onde. Vad ska jag göra eller? Jag vet inte vad du. Ja, det blir bra det här va? Fan, så skulle jag ha fått in den. Skiten blir ju fan pitt i panna. Men den här är ju klar. Ja, den lille. Den är klar. Den är lägg den i kanten, den där borta. Men rispa hela skiten. Har ni håll rispa skiten nu. Det är plast. Ja. Rispa skiten fort som fan. Fort som fan. Rispa bara hela skiten. Rispa bröd. Ringer upp. Men det är Jocke som förstör våran grill. Det är det ju. Jag hör att det tutar där borta. Rispa det borta. Bara rispa så det vänder sig. Ja, men vi... Allt är på råsidan. Allt på ena sidan är det rått och andra sidan är det bränt. Jocke, du måste se den här skiten. Det är för fan inga hamburgare, ser du väl. Jävla idiot. Vi gjorde hamburgarna till köttfärs igen. Kom hit i min kuk. Jag stävar. Men rid på skiten, här får jag. Någon pajar i min koncept. Det är ett koncept. Jag hade dem fan färdiga. Men vi gör en stor ny hamburgare av allting. Nej, skit i det. Kom för att se själv, det är fan hemskt. Det är ingen hamburgare. Jag måste vara... Det får inte vara för tjockt. Det är så fan skickat till Jamie Oliver. Jämnt. Så här gör man fan hamburgare, Jocke. Ser du eller? Vad är det för mos eller? Tänk om en lätt, tänk om en lätt. Jag håller på att grilla hamburgare här. Tänk om en potatismos. Jag tänker om en lätt. Är det potatismos där eller? Nej, tänk om en äggröra. Hamburgare. Det är potatismos. Det är en äggröra. Det är hamburgare eller? Det är en äggröra med kött. Du ser ju burgarna här. Jag lägg den där. Jag sa att du kylmat det. Ska du käka det här eller? Ja, det här har blivit genombränt. Ni har ju köpt skiten. Allt rosa är borta. Nej, jävlar. Har du raggat i fruntimmen? Nej, de är inte här. Frågar du om vill ha hamburgare? Gå och fråga det här. Fan. Ska du ha mos och hamburgare? Här har du ju fan bränt fast. Jag ska ha det. Du ska ha det. Jaha, ja. Men det bränner ju på. Låt den ligga och chilla eller bara. Det är den lilla biten som är in Pride. Den ska jag ha. Den har jag valt ut. Pride. Det är för fan hundmat, ser ni väl. Jättekul. Jävla filmar, kanske. Hot shots.